Anders. Vad gör han där? Har ju vunnit tyska Formel 3-mästerskapet den här killen. Här hänger han på underredet och kommer definitivt ingenstans. Här ser ni vad som händer. Som vi ser och kan lyckas ändå hålla motorn igång här, men fastnar alltså. Inte ta sig det. Alltså poäng sitter här, men där ser vi. Definitivt fastnar.